5109. Rita en rektangel med omkrets 18 cm och en area som är mindre än 15 cm. Så kom ni ihåg att omkretsen är hela tiden 2, basen. Basen är därmed 2, höjden. Som jag har 18 då. Så är det 2, basen och därmed 2, höjden. Inte b-höjd. 2 ska det vara. Så om jag dividerar allt med 2. Allt, det går ju att göra det. Så 9 är lika med b. Och där med h. Där här blir 1. Det blir 1. Så det betyder att jag kan ha antingen 4,5. Och 4,5. Det är 9 ju. Så om den här är 4,5. Men area är basen gånger höjden. Ja just det, jag har den, måste tänka också. Så om jag har 4,5 multiplicerar med 4,5. 4 gånger 4 är redan 16, så det går inte med den här. Om jag har 6 och 3, det är också 9. Men 6 multiplicerar med 3 är 18. Så det går inte med den heller. Om jag har 7 och 2. Och det är också 9. Och det är 7 gånger 2 är 14. Och det går. Den här går. Finns det mer? 8 och 1. Och det ska vara 9 också. Så 8 gånger 1 är 8. Så det går också med den här. 5 och 4. Det går inte, tror jag. Det är också 9. Det går inte därför att 5 gånger 4 är 20. Så den här 2. Det går bra. Så antingen den här är 7. Och den här är 2 centimeter.